Okej, så när jag säger varsågod så börjar du filma. Då Johan, du ställer dig bakom mig, lägg armen runt halsen och så bara klämmer åt liksom. Jag kommer ge efter en stund och då, när jag ligger på marken, slutar du filma. Japp. Och ska jag liksom så filma ned, när du ligger på marken? Du ska ju sluta filma när jag ramlar. Stopp. Ja, jag stoppar. Är ni klara? Ja. Varsågod. Nu har den lilla pippifågeln inte så mycket kvar i näbben, du. Den pep rätt mycket mer innan den hamnar i klorna på The Kings of Leon. Au! Vad håller du på med? Vad fan, jag kväver dig så det ser ut som att jag kväver dig. Alltså, du improviserar en massa skit hela jävla tiden. Du ska bara... Ställ dig bakom mig, lägg armen runt halsen, kläm åt tills jag ligger på marken. Kan jag stadig filma eller? Stäng av! Kläm åt tills jag ligger på marken, förstått? Ja. Jag tror det kommer se mindre verkligt ut, men du bestämmer. Är du klar? Kan jag få en lille pause i armen? Jeg har så meget mælkesyre inde lige nu. Det plejer jeg lige. Jeg plejer at gå rystet ud. Efter jeg plejer at tage 10 sekunder eller noget.